<laughs> Jag tänkte fråga, det här med batterier nämnde du. Kommer det ändra era affärsmodeller? För ni säger ju att liksom, batterier är ju en viktig komponent. Tidigare har liksom drivlina och chassi och så vidare varit det. Nu är batterierna en viktig komponent. Och sen är det också återvinning av batterier. en viktig Kommer det ändra era affärsmodeller, Martin Håkan? Alltså, I vårt fall, som jag sa, det handlar om att ha en konkurrenskraftig kostnad per kilometer för våra kunder. Mm. Eh, som, och, och sen så den komponenten som är till nu, liksom det är just med prissättningen, på, som är jättebra på koldioxid och såna här saker. Ja. Och, och då är, hur får man till den konkurrenskraften? Jo, det blir ett mer helhetspaket när det gäller tillhandahålla laddinfrastruktur, kan till och med vara energikontrakt. Eh, det är Batterier, absolut, för väldigt många applikationer så kommer man behöva byta dem. Eh, då vi har redan skapat ett affärsområde som heter Volvo Energy som tar hand om dem för andra En Stationär användning av batterier för att sen gå till recycling. Mm. Precis som Hågan säger, så det blir ju ett sånt flöde som är liksom i, i sin tur en, en hel cirkulär loop med ett affärsområde i sig. Vi skapar tillsammans med så alltså och MAN och Daimler nu, ett, ett, ett europeiskt laddinfrastruktur för, för, för tunga sidan. Mm. För det var också hönan och ägget och vi sa så här, nu, nu kör vi, liksom, annars kan vi hålla på och snacka om det och skylla på att inte det finns. då. Så nu, nu, och vi har, bara vi har en och en halv miljon uppkopplade fordon, så vi vet ju exakt vad vi ska lägga ut de här för att få impact ganska snart. Då. Och Intresset, det som är roligt med det, är liksom, vi skapar ju där och att vi inte vill ha fler aktörer från början, det är ju liksom krångligt nog med tre OEM, då, med styrgrupper och allt möjligt. Och jag menar, nu har vi skapat ett armslängt joint venture, som får köra själva på sina egna meriter, och intresset är superstort, till din poäng Erika, eh, på finanssidan, på eh, utility-sidan, på eh, energisidan, var va? mm. mm. att vara med. Så Man måste liksom komma ur startblocken. Liksom. Mm. Mm. Så att det, händer, det händer jättemycket på sidan. men mm. det är i slutändan att leverera en konkurrenskraftig transportlösning som alla vi som köper transporter vill mm. använda, istället för den lösning vi har idag. Liksom.